Idag så ska jag ha skolavslutning, så nu är vi på väg till vår skola. Då kommer de att börja spela. Jag är borta ganska mycket från skolan och det är lite jobbigt ibland, men jag gör ju det. Jag tycker det är kul och mina lärare förstår mig väldigt mycket. Och ibland så är jag uppe i Stockholm och gör massa jobb där, så att jag tycker det är kul och mina lärare, de stöttar mig i allt, så att det går rätt bra i skolan ändå. Okej, nu så har vi haft själva skolavslutningen och nu så typ säger vi hejdå till alla. Jag har ju bott i Vikingsta typ hela mitt liv. Men eftersom jag bor i en så liten stad så känner ju typ alla varann nästan. Och då så blir det ju fortfarande att alla känner mig som vanliga Theo liksom. Och inte som en artist. Och jag är egentligen en vanlig kille som sitter hemma och spelar tv-spel och hänger med kompisar och sånt. Alla kanske inte vet det, men hemma så är jag vanliga Theo, sitter och spelar tv-spel. Är här med kompisar, hänger med min lillebror, ja. Jag tror att min familj har blivit väldigt tajt. Vi har varit tajta hela tiden, typ. Men vi blir mer och mer tajta eftersom nu, vi hänger med varandra så mycket. Och alltså, de följer ju med mig överallt på alla spelningar och sånt och hjälper till. Så att jag tror att vi blir som ett litet team, liksom. Team Haraldsson. Woo! Yes! Nu är det svårt. Ska du ha med dig? Hittar allt. Ja, hittar allt. Ja, nu är det här. Nu ska vi åka. Men nu är det dags att lämna staden och släkten och dra på min sommarturné i Sverige. Så nu kör vi! Okej, nu så sitter vi här med hela THEOZ crewet och vi ska åka ut till Solna, för idag ska jag ha min spelning där. Så att just nu sitter vi här i turnébussen och vi ska åka mot Solna. Woho! Kör en go-kart sen, alltså det bromsar väl ändå. Nu ska vi, du bara nej, jag vill inte. Så hoppa. Seriöst? Jo. Vad fan, men jag ser den där som åker där, Oskar. Fett kul, den snurrar runt. Wee! Det är ju impossible. Ja, okej, du är lite på det. Du hoppar av i farten bara, jag är en sån här volt. Yeah. Aha. Mhm. Det var det med den Chanel, skulle det bli något? Ja, yeah. Här ska jag slå. Dansa, om 6 timmar. Ja, vi ska göra samtidigt komma in. Ja. God dag! Hej! Kom kompis, hur mår du? Jag mår väldigt. Kul att se dig. Vad trevligt, vad trevligt. Ja. Men åh, oh, vad trevligt, vad trevligt. Vad fan fina du har kommit till mig. Vill du ha lite biljetter eller någonting? Vill du åka ut och åka lite eller? Ja, det skulle vara nice. Ja. Yeah.
ta en bild eller ska han prata? Vad sa du? Och så lägger vi upp högar om det finns. Känslan att stå upp på scen först är väldigt nervöst. Men sen så släpper det och man tycker det är jättekul. Så att jag skulle nog säga att det är väldigt nervöst att det är så många som står och kollar. Men jag tycker fortfarande det är jättekul. Nervositeten påverkar mig inte så jättemycket skulle jag nog säga. Det är nog bara innan den påverkar mig mycket och då kan det bli så här... väldigt, väldigt svårt för mig att prata och sånt. Men jag skulle nog säga att sen när jag väl ute på scenen och kör så släpper det helt och hållet och jag bara tycker det är sjukt, sjukt kul. Det känns bra, jag är lite nervös men jag tror det kommer att gå bra. Jag kommer starta musiken här nu. Ja. Och så kan du bara lyssna på så att nivån på musiken är bra. Yes. Och sen kan du sjunga lite och så känna liksom så att du känner dig ut. Ja. Du bestämmer hur långt du vill ha, ännu längre. Jag kör riktigt bra. Då ska man lägga sig mot bilar i. Och varje gång innan jag går på scen så brukar jag alltid tänka på hur det är i Linköping och hur jag har det hemma. För då blir jag mycket, mycket lugnare och sen så bara kör jag igång. Girl.